I vårt arbete att stödja ett framtida svenskt jordbruk har vi på McDonald's tillsammans med LRF Ungdomen instiftat årets unga bonde. Där belönar och hyllar vi unga bönder som vill driva ett hållbart, etiskt och lönsamt lantbruk. Om det här stämmer in på dig så är du varmt välkommen att söka.